inte vem som tittar tillbaka. Men jag har inget att dölja. Ja, och blir övervakad hela tiden. Hallå, det är Åke. Det var som fan. Men vad fan kan det annars vara en jävla avlyssningsgrej? Men Åke, tror du verkligen att det är Sovjetunionen att staten sitter och lyssnar på telefonsamtal som skattebetalarna gör? Det kan hända i andra länder, men inte i Sverige. Men vilka jävlar! Mamma, hur mår du? Är det bra? Ja, ja, självklart är allt bara bra här. Vad trevligt att du ringer. Nej, titta inte in i kameran. De är överallt. De hör allt. Det var inte läge att säga vad som du. Men så hittar de. Jag har ett sätt nu, då kommer de inte in längre.